Bra, Simon! Du kan skota hem lite till. Lite till. Nej, du tappar fort. Akta dig för bommen. Bra, Simon. Heja, Simon. Den i höger öra. Så är det bara att titta och köra! Bra! Ja, Simon, om du fortsätter så här så kan du snart få en egen optimist. Ja, du, mamma. Du, gå klart segla kursen först, får vi se sen. Vi ses imorgon då. Ha det så bra. Hej då. Vet du, jag ringer dig kväll. Det behöver du inte. Jag kanske vill. Svärföräldrarna? Mm, före detta, tack och lov. Tycker du det är kul att segla? Mm. Alltså jag ber om ursäkt att han bara stod och ropade sådär. Men liksom ingen idé att säga till. Nej, herregud, ingen fara. Han är ganska snäll, egentligen. Men vad ska du göra ikväll då? Jag ska hem, ta det lugnt, ha det skönt. Tvätta håret. Ja, vi ses imorgon. Det gör vi. Hejdå. Hejdå. Guess who? Tja! Oh, förlåt! Hej! Hey. Förlåt. Vad läser vi här då? Det är gamla dagböcker som jag hittade. Nej, gör inte det. Jag läste min syrras dagböcker en gång. Det blev ett jävla liv. Det här är preskriberat. Jaha, ja, men läs lite då. Men gud, vad har du gjort? Jag vet inte. Det är någon rivit mig när jag har gått genom skogen. Jag tog någon genväg, trodde jag väl. Läs nu! Okej. Okay. 24 februari 1928. Vi åkte skridskor tillsammans hela eftermiddagen. Torvald var så stark och duktig. Han var söt och rar mot mig hela tiden. Söt och rar. Fint. Jag låtsades falla omkull just som han kom åkande. Och då stannade han ögonblickligen och hjälpte mig upp. Jag fick hålla hans arm som stöd. Och han åkte med mig hela tiden istället för med de andra gossarna. Mm. Romantiskt. Ja, eller hur? Nej, då måste jag gå. Jag med. Oj. Oh. 1 augusti. Jag låtsades ramla, men Mange tog emot mig sina stora starka. Jag tar handduken av dig. Du kan få ta väskan. Kan du ta cykeln också? Jag låtsades inte orka cykeln. Så Mange bar upp cykeln med sina stora starka armar. Hej, du kan köpa en begagnad lika väl. Optimistjolle. Ja, men jag känner folk som kan fixa. Hej! Hej. Är ni färdiga för idag? Ja. Hej. Det här är Magnus, det är Simons... Tjena, Mange. Thomas, hej. Simons jolle-lärare. Ja. Seglarlärare. Ja, Simon han går på seglarskola. Just det. Ja. Han är duktig, han lär sig fort. Ja. Kanske inte så konstigt med en sån mamma. Ja, jag vet inte. Jo, jag menar det. Thomas är polis. Jaha. Mm. Ser man. Har ni lite att göra då? Ja, det kan man säga. Ja, det var trevligt att träffa oss. Kul att ses. Ses. Ja, hej. Hej. Så du har dejtat en polis? Nej, vi har inte dejtat. Det är vi kompisar. Mm-hmm. Du, jag ska ringa mina barn nu. Vad ska du göra ikväll? Jag är upptagen. Kanske en annan gång. Vadå, annan gång vadå? Tror du jag försöker bjuda ut dig, eller? Elsa Simon. Hej, hej. Är det någon hemma? Magnus? Var inte du upptagen ikväll?
Jag var visst inte det. Bjuder du på något? Jag trodde du skulle dejta den där polisen. Thomas? Nej, verkligen inte. Vet du hur det går för dem? Har de någon misstänkt? Det är inget de berättar för mig. Välkommen ombord. Du säger att du är expert på Sandhams historia. Det sa jag jo, inte. Det sa du. Då måste du bevisa det. Okej. Okay. Vi börjar med Fläskberget. Det heter så därför att badvakten som jobbade där var så otroligt fet. Det var så att det var en skuta fullastad med fläsk som förliste utanför Sanna. Och så flöt hundarna i land. Mm, påhittigt. Ja, eller Här är bästa uttryck då.